sitter med Jon Jönsson. Livet är ju förändrat på Borås Arena. 2012, samma period, så firade vi guld. 2013 var det Malmö FFs tur. Vad är känslan, Jon? Nej, så här dagen efter är det jävligt tungt. Jag vill ingen kalasmatch direkt, men de var bättre än oss också. Beslutet att spela matchen igår blev ju rätt. Vad fick ni som spelare för besked under dagen? Nej, inte ingenting direkt, utan man kom ner till samlingen här och fick höra att det kunde eventuellt bli avbrutet, men det kändes ju väldigt otroligt när man tittar ut. Det såg ju hur bra ut som helst. Jag kan säga så här, inför matchen mot Åtvidaberg i somras så hade vi haft 26 matcher på Borås Arena utan förlust. En fantastisk svit. Nu två raka förluster. Vad är skillnaden? Ja, vad är skillnaden? Nej, men som sagt, det är mycket som har gått i lås i år. Det har inte funkat som det ska. Sen hade vi såklart, ibland har man ju tur och förra matchen tycker jag mot Jesper kanske är ett lag vi ska kunna slå, men igår hade vi inte, då var vi inte i närheten av att slå dem helt enkelt. Så att då hade vi kanske lite otur att det var just Malmö som kom i match nummer två, och så åkte vi på vår andra raka hemmaförlust och det var tråkigt som fan. Mm. Vi får väl säga att Malmö FF startade ju oerhört bra första 5-10 minuterna igår. De hade väl, ja, var det 3-4 riktigt bra chanser. Var det dålig motivation från vår sida eller vad berodde det på? Nej, motivation, alltså, det tror jag inte det är för någon. Alla vill göra sitt bästa och försöka, men det är liksom inte, vi uppträder mer en och en än vad vi gör som lag, och då blir det så. Jag vet ju, Jon, du har ju en erkänt stark, vad ska vi kalla, vinnarskalle eller dålig förlorare. Vad är ditt budskap till laget för resten av säsongen nu? Nej, men alltså, vi får ju bara försöka göra det bästa vi kan de sista matcherna nu. En match kvar på söndag i Allsvenskan, sen har vi tre viktiga matcher i Europa och en cupmatch. För vår egen del, som Claes snackade om innan, att avsluta säsongen bra. Det är alltid bättre att avsluta med några segrar eller i alla fall ett bättre spel eller någonting, så att man tar med sig någonting positivt över den här lilla semestern man får. Så man inte avslutar på ett dåligt sätt med dåligt spel och förlust. Efter ditt fantastiska mål mot Esbjerg, frisparksmål från, kan det vara 25-30 meter, väntade vi alla på ett nytt läge igår, men det kom aldrig. Nej, eller jag väntar inte så där mycket själv. Jag har medvetet dragit mig undan lite från frisparkarna nu ett bra tag, för jag hade problem med min ljumske, så att jag har inte velat skjuta, men jag testade en gång sist och lite flax gick den in. Men nej, som sagt, vi får inga frisparkar, inga mål. Det är mycket som inte går vår väg just nu. Mm. Nu är det ju trots allt några dagar inför matchen mot Gävle på söndag. Kan vi ladda om och göra en bra avslutning på Allsvenskan 2013? Ja, så ladda om. Vi måste ju, det är vårt yrke där. Men vi har en ledig dag imorgon, så får man koppla bort fotboll lite. Sen är det bara hit och träna på som vanligt och försöka avsluta bra sista match. Peter Wettergren, först och allt får vi säga ett stort grattis till Malmö FF för guldet 2013. Var det rätt lag som vann? Ja, jag tycker Malmö har varit det bästa laget om man ser över hela säsongen. Så att det är bara att gratulera. Rickard har gjort ett jättebra jobb med Malmö och de är homogena och spelar som ett lag. Så att jag tycker de är värdiga segrare. Igår inför matchen så var det ju mycket prat om stormen Simone. Vilka besked fick ni tränare och spelare inför matchen? Nej, vi fick ganska tidigt reda på att matchen skulle spelas och så skulle man ha ett nytt möte, men det förändrar ju ingenting, så att något annat än att vi skulle spela matchen, det fanns inte liksom, utan det var inga som tydde på att några rapporter att det skulle öka blåsten här heller, så att för oss var det liksom att det var match och det var inget annat vi diskuterade egentligen. Nej. Deras start igår var ju imponerande. Alla redan efter 5-10 minuter så hade de ju faktiskt haft 3-4 riktigt bra chanser. Varför var inte vi med, vad säger, starten från matchen? Ja, det kan man fråga sig. Hade man haft svaret på det så hade man ju naturligtvis rättat till det, men
Vi hade en ganska svag start mot Esbjerg också, och det är någonting vi får jobba vidare med och diskutera inom gruppen, varför vi inte är med när domaren blåser igång. Och nu lyckades de inte göra mål på några av sina chanser där, men det blir väldigt jobbigt att hela tiden ta upp spelunderläge på grund av att man kanske inte är där. Men som sagt, jag har inget svar på varför vi inte är klara när domaren blåser. Nej. Man kan säga att insatsen från vår sida igår var ju inte bra. Var det motivationen som brast? Ja, är det det, så då har vi många som borde tänka om man ska göra något annat istället för att spela fotboll. Har man inte motivationen för att gå ut och spela en sån här match, sista hemmamatchen på arenan för säsongen i Allsvenskan, möta de som slåss om guldet, så då blir jag väldigt konfundersam. Om vi inte har motivationen för det, då kanske de ska göra något annat vissa. Vi vet ju kapaciteten i laget finns ju där. Vad ska vi göra nu för att göra en riktigt bra avslutning för de sista fem matcherna? Det finns inget annat än hårt arbete som gäller. Att något ska komma gratis, då är man fel ute. Utan hårt arbete och jobba med grunder, så att säga. Att man känner en trygghet, man får bygga sitt självförtroende på det sättet. Det är det vi kan göra liksom. Och sen kommer det hårda arbetet blir ju inför nästa säsong, att med försäsong och allting att göra. Att det är svårt att förändra någonting på korta veckor innan match. Mm. Man får göra det man kan göra, och sen är det ett stenhårt jobb som gäller inför 2014. Mm. Hur blir upplägget nu? Det är match på söndag borta mot Gävle. Och sen är det ju ny bortamatch i European League mot Esbjerg. Hur blir planeringen för det? Vi kommer att träna varje dag, så här torsdag, fredag, lördag. Sen efter träning på lördag så åker vi upp till Gävle, spelar där på söndagen. Och sen åker vi tillbaka direkt efter matchen hit. Och sen så tränar vi måndag, tisdag, onsdag och åker till Esbjerg onsdagen. Där vi också har träning på matcharenan, och så spelar vi matcher på torsdag. Och sen kommer vi och jogga av oss matchen där, och sen ny träning på lördag. Och sen ny resa till Kristianstad för Svenska Cupen här på söndag. Låter bra, Peter. Kör hårt nu med dem fram till nästa match. Det ska vi verkligen göra. Vi ska försöka påverka allt vi kan det som är kvar av säsongen och försöka avsluta så snyggt som man går av säsongen med några positiva minnen och går in i nästa säsong med hungriga, att man är hungrig inför nästa säsong. Det är viktigt för oss.